kommit på namnet på filmen. Vad heter den då? Åsa Nisse. Och cykeln är tappade. Ja. Visst, det skulle sluta så här. Jag håller med, antingen cyklar jag tillbaka. Efter man har svängt, vad ska jag säga, efter bron. Rågelundsbron till vänster nere. Okay. Svängradio från den här cykeln. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Här på hemmaplan och det kommer så väldigt mycket folk. Det är väldigt mycket glädje inom som jag vill förmedla till er som är här. Det är känslan.